Välkommen till vår vidunderliga värld. Vi har just sett jorden bli till. Detta sker för 4,5 miljard år sedan. Och vad ska då denna jord användas till? Hur har livet uppstått? Var kommer människorna ifrån? Vad är meningen med livet? Det ska jag nu reda ut med hjälp av en blyertspenna, mitt ritbord och några goda historieböcker. Till en början är jorden helt öde och obebodd. Men så för 3 miljarder år sedan så hände någonting. Det är själva livet som uppstår. Mycket små encelliga organismer. De upptäcker strax att meningen med livet är att föröka sig. En del av encellerna lever av vatten och solljus. Det är de första växterna. Andra lever av att äta växterna. Det är de första djuren. En del djur vill inte äta växter. De äter andra djur. Det är de första rovdjuren. Men encellerna börjar samarbeta. De blir flercelliga organismer. Flercellerna växer och växer. Och många olika arter uppstår. Kampen för livet är hård. Och tvingar somliga att fly slagfältet. På landbacken är det svårt att röra sig. Det krävs andra egenskaper. Djuren förökar sig genom att lägga ägg. Och hela tiden uppstår nya arter. Men äggen är ömtåliga. Några djur hittar på att föda levande ungar. Det är däggdjuren. Det är jätteödorna, dinosaurierna, som dominerar jorden. Men pass på! En jättemeteorsten är på väg genom rymden. Det är en katastrof! Under många år är jorden täckt av aska och rök och livet nästan helt utplånat. Men inte helt och hållet. Nu är det däggdjuren som intar scenen. Några få dinosaurier har överlevt, men de är inte särskilt stora.
Dinosaurierna lägger fortfarande ägg, men prövar nu med att skydda dem. Men livet på marken är farligt. Dinosaurierna måste utveckla nya färdigheter för att överleva. De blir fåglar. Även däggdjuren utvecklas. Några blir bra på att döda. Andra blir bra på att hoppa. Några blir bra på att springa. Andra åter blir bra på att klättra. Men livet är obarmhärtigt. Det är bara de starkaste som överlever. Apan upptäcker att den blir starkare om den förlänger sin arm med ett redskap. Apan har börjat använda sitt huvud till att tänka med. Den har börjat bruka sin fantasi. Det är den första människan. Detta sker för 2,5 miljoner år sedan. Och redan 1 miljon år senare liknar de nästan moderna människor. Och människorna använder sin fantasi. De utvecklar farliga vapen. Och de uppfinner läkekonsten. De upptäcker hur man gör upp eld och använder elden och redskapen till att förfina sin matlagning. Och de uppfinner kärleken. Människor lär sig att arbeta ihop. På det viset skaffar sig människorna både mat och grotta att bo i. Lite senare, för 0,5 miljoner år sedan, blir det nödvändigt att ha en bra bostad. Klimatet blir kallare. Ett kilometer tjockt täcke av snö och is lägger sig över nästan halva jordklotet. Och det blir liggande. Istiden har börjat. Nu får människorna bruk för sin fantasi igen. Längs iskanten är det gott om villebråd. Men de är inte så lätta att fånga alla gånger.
istidsjägarna avgudar djuren som de jagar. De målar av dem. Och tillber dem som andar. Och de dyrkar den stora modern. Hon som är människolivets källa. Men andarna är ombytliga. Det blir varmare igen. Det är för 10 000 år sedan. Isen börjar smälta. Haven stiger. Skogarna brer ut sig. Det finns inte plats längre för storvilten. Det dör ut. Nu får människorna leva av fisk och småvilt. Och det kan visst vara mycket gott, det med. Men inte är det som på den gamla goda tiden. Ack nej, inte är det som det var en gång. Människorna börjar nu äta gräs. Eller säd, som det också kallas. Men säden ska bearbetas länge innan den blir människoföda. En del av säden offras som tack till makterna. Och makterna ger tillbaka med råge. Människorna börjar vilja behärska naturen. De jagar djuren in i en folla. Inte för att slå ihjäl dem. Nej, de klipper pälsen av dem. Och släpper dem sen lösa för att kunna göra det om igen. Av fårens hår gör de tyg som kan användas till snygga kläder, både för damer. Och för herrar. Människorna börjar nu äga saker. De äger hus som de bygger av soltorkat tegel. Det blir hela små städer. Och de äger jord som de tvingar djuren att hjälpa dem att bruka. De har uppfunnit det privata ägandet. Djuren struntar fullkomligt i vem som äger dem. Medan människorna lätt kan bli osams om vem som äger vad. Då uppfinner människan kriget. När ett krig väl har börjat är det svårt att stoppa. Nu är det inte bara djur man vill äga. Människor vill också äga andra människor. Och göra dem till slavar. Den som lyckas äga mest och som är bäst på att kriga hyllas som hövding. Han ska leda och beskydda folket när fara hotar. Andarna kan ha blivit onda på människorna. Då ska hövdingen visa vad han duger till. Och göra andarna nöjda igen. Andarna, eller gudarna som de också kallas, vill ha offergåvor. Ett får. En ko. En slav. Om gudarna blir nöjda så hyllas hövdingen som överste präst. Och folket kommer alltså med gåvor som han lovar att ge vidare till gudarna. Det är inkomstskatten han har uppfunnit.
Men om man inte har mutat gudarna tillräckligt kan det hända att någon menar att gudarna är nöjda bara man offrar det dyrbaraste man har. Hövdingen. En sån bra idé måste belönas. Han som fick den hyllas som den nya hövdingen. Inte för att han är den starkaste, utan för att han är den slugaste. Det är politiken som har fötts. Politiken tycker om att ha makt och regera och samla in skatter. Och om folk inte vill betala sin skatt frivilligt så lejer politiken ett gäng busar som hjälper honom. Sen delar de på bytet. Han har uppfunnit yrkessoldaten. Med soldaterna kan han erövra främmande städer och lägga under sig ett stort rike. För 5-6 tusen år sedan uppstår de första kungarikerna här nere i Mellersta Östern. Kungarna beskyddar sina städer vid fästningsmurar. Och de bygger enorma tempel för att visa att de är gudarnas goda vänner. Sådant kostar, så det blir många skatter att driva in. Och skatterna ska räknas. 1, 2, 3, 4. Va? Fingrarna räcker inte till. Då börjar man föra räkenskaperna på lertavlor. Men det är ett enformigt arbete. Och snart börjar man fuska med figurerna. Men det gör ingenting. Bara man vet att det här tecknet betyder får, så kan man läsa hur många får har kommit in som skatt. Kungen behåller en del för egen del. Resten ska gudarna ha. Egentligen är det ett grymt slöseri med alla goda skatter och skänka dem till gudarna. De har ju ändå ingen användning för dem. Han får en idé. Kungen utnämner sig själv till gud och låter sig tillbedjas. Och är det händelsevis någon som inte tror på att kungen är gud, så kan nog prästerna övertyga dem. Nu kan kungen behålla alla skatterna för sig själv. Några kungar tror själva att de är gudar. Det tror inte de andra kungarna, så det blir batalj. Ibland lyckas en av de gudabenådade kungarna besegra de andra. Och lever sedan lycklig i alla sina dagar. Det brukar inte bli så många. Nej, det här är för mycket. Mord och krig och våld. Kan ingen använda sin fantasi för att tänka ut något förnuftigt? Vänta lite nu. Ja. Här händer något för knappt 3000 år sedan. Det är i Grekland. Grekerna har ingen kung. Istället samlas hela folket och röstar om vem som ska vara deras ledare. De har uppfunnit demokratin. Fast kvinnor och slavar får förstås hålla sig hemma. Det är endast fria män som har rösträtt. Och männen förstår att njuta av livet. De hyllar skönheten. De skapar konst. De bygger teatrar. Där de spelar tragedier. Och komedier. Grekerna filosoferar mycket över meningen med livet. Men ack, tyvärr kan de inte enas om meningen med det hela.
En fältherre från grannlandet Makedonien utnyttjar tillfället och övertar makten. Det är Alexander den store. Han är galen i grekisk kultur och tar till sin uppgift att med svärdet i handen sprida den över hela världen. Det går som smort för Alexander, men han hinner inte erövra hela världen. Han blir stucken av en liten mygga. Och insjuknar i malaria. Och dör. Endast 32 år gammal. Men den grekiska kulturen blir mode. I Italien inför romarna en egen variant av demokrati. Den som vill bli vald köper rösterna helt enkelt. Även romarna bygger teatrar. Och de spelar tragedier. Och komedier. Och romarna filosoferar. Och kommer fram till att meningen med livet är att härska. Undersåtarna i romarriket tvingas slita och släpa för att betala skatt till kejsaren. Som för 2000 år sedan heter Augustus. Han vill veta hur många skattskyldiga han har i riket. Alla ska bege sig till sin födelsestad och där ska de räknas. De här två skattskyldiga från Palestina får tillbringa natten i ett stall medan de väntar på att räknas. Maria är gravid. Det är en ny liten skattskyldig på väg. Hennes man Josef är bekymrad. Han är inte far till barnet. Och det är sånt som sätter igång fantasin. Vem är då barnets far? Det är inte jag. Men kanske får vi svar nästa gång i den andra delen av vår vidunderliga världshistoria. Tack för idag! Har skapats
Livet har uppstått. Och människorna har skapat sig en tillvaro på jorden. Men livet på jorden är hårt. Några få människor har pengar och makt. De tror att de är gudar och kan bestämma allt. Men de allra flesta är fattiga och får finna sig i att arbeta hårt för att betala skatt till gudarna. Är det någon som vägrar straffas de och blir slavar. Men ett nytt litet barn blir fött. Det är gossebarnet Jesus. Välkommen till den andra delen av vår vidunderliga världshistoria. Låt oss se vad det står i de gamla böckerna om denne Jesus. Ja. Jo, Jesus växte upp i det som sen ska bli känt som det heliga landet. Här är de flesta människor fattiga. Det är Jesus också. Men han har en idé om hur man blir lycklig utan att vara rik. Hör på mig. Alla och en var kan få ett evigt och lyckligt liv. Du behöver varken vara vacker eller rik. Du ska bara vara god och kärleksfull mot alla andra människor. Även om de gör dig ont. Du ska inte bli arg. Utan kärleksfullt vända den andra kinden till. Då får du din lön av Gud i himlen. När död ska du på domens dag stå upp ur din grav och motta din belöning. Du ska stiga upp till Guds himmel. Och du ska leva lycklig tillsammans med dina nära och kära i all evighet. Men om du är ond och bara tänker på att roffa åt dig, så kommer Gud att straffa dig och du ska brinna i helvetet i all evighet. Men alla tycker inte om sån prat. De säger till överheten att Jesus är en farlig förbrytare som tänker göra uppror och själv bli Gud. Och så blir Jesus avrättad. De fattiga är ledsna. De tror att Jesus var Guds egen son som hade kommit ner till jorden för att frälsa dem. De kallar sig kristna och drar ut i världen för att berätta om sin kärlek till Gud och hans son Jesus. Det hade den romerska kejsaren ingenting emot. Det vill säga om de älskar och tillber honom också som en gud. Det nekar de kristna att göra. Som straff blir de kastade åt kejsarens gosedjur. Men de kristna går i döden utan fruktan. De vet att de blir belönade med evigt liv hos Gud i himlen. Men det är farligt att vara gudakejsare i romarriket också. Inom loppet av ett par hundra år blir mer än 40 kejsare mördade av rivaler som själva vill vara kejsare. Nu är det 3 på samma gång som vill vara kejsare. En av dem ser i en dröm ett kors.
Han vinner och blir kejsare. Konstantin den store. Som tack för hjälpen med korset ger han de kristna lov att vara kristna. Förr fick de kristna alltid vända den andra kinden till. Nu får de hjälp av romarna. Så nu är det motståndarnas tur att vända kinderna till. Gud vet vad Jesus hade sagt om den sortens kristendom. Överhuvudtaget tänker man mycket på detta att komma till himlen. I Arabien uppstår en ny religion. Islam. Anhängarna kallar sig muslimer. Som god muslim ska du icke vända den andra kinden till. Tvärtemot ska du försvara dig mot folk som inte är muslimer. Dessa hamnar i helvetet. Själv kommer du direkt till himlen. Det är sånt som ger god stridslust. Muslimerna är över stora områden. Och deras ledare, kalifen i Bagdad, blir en allvarlig rival till den kristne ledaren, påven i Rom. De här två har helt olika idéer om hur man ska uppföra sig. De kristna får gärna dricka vin eftersom vinet är en symbol för Jesu Kristi blod. Muslimerna får inte dricka vin. I gengäld får kalifen ha många fruar. Medan påven inte får ha en enda. Men påvens underlydande får gärna gifta sig. Och skaffa många barn. För det behövs många människor som ska arbeta och betala skatter till påven. Och till alla kungar och riddare som regerar runt om i Europa. Riddaren får också gärna ta sin fru. Men då måste han först vinna henne i ädel tävlan. Eller, om det inte lyckas, med smäktande kärlekssånger. Påven har mycket att fundera kring. Hans rivaler, muslimerna, har ärrat det land där kristendomen föddes. Det heliga landet. Det måste återerövras. Tappra riddare, far dit och släng ut muslimerna. Det kommer att lönas med en plats i Guds himmel i evig tid. Riddarna drar ut på korståg. Det blir stor succé. Massor med muslimer och kristna kommer till himlen. Men vädret i det heliga landet är för obehagligt för resten av de kristna. Så de drar hem igen. Muslimerna har segrat. Men blir själva angripna. Av mongolerna. Ett modigt ryttarfolk från Fjärran Östern. Kalifen i Bagdad får se sig besegrad. Mongolerna stormar vidare. Mot Europa. De har ett nytt och fasaväckande vapen. Kanoner. Men kanonerna fungerar inte alltid som de ska. Man får lita till de gammalmodiga kastmaskinerna.
Mongolerna har också något annat med sig hemifrån. Böldpest. En mycket smittsam sjukdom. Men också böldpesten kan användas som vapen. De pestsmittade liken kastas ut igen. Men för sent, européerna är redan smittade. Mongolerna rider hem igen. Men pesten har kommit för att stanna och sprida sig. Är det Gud som är ond på människorna? Ska jorden gå under? Människorna blir rädda och bestraffar sig själva i hopp om att blidka Gud. De hoppas på en plats i himlen. Påven är bekymrad, men kommer på en bättre lösning. Kom till mig och köp en biljett till himmelriket. Har du bara pengar, skriver påven ett avlatsbrev som du sen, när du död, bara visar upp för Gud, så kommer du in i himlen. Affärerna går lysande. Ingen kommer tillbaka med klagomål från de döda. Men munken Martin Luther tvivlar. Hur var det Jesus sa? Det är lättare för en kamel att komma genom ett nålsöga än för en rik att komma in i Guds rike. Då kan det inte vara så att man med pengar kan köpa sig en plats i himlen. Martin Luther utmanar påven. Hans vapen är en gåspenna. Och en helt ny uppfinning. Boktryckarkonsten. Många människor kan nu läsa om hur de har blivit lurade och lämnar påvens katolska kyrka. Som protest startar de en egen protestantisk kyrka. I den är det gratis att komma till himlen. Protestanterna tycker att påven ska lämna tillbaka pengarna som han har lurat till sig. Och så blir det batalj igen. Luther är bekymrad. Men det är redan för sent att stoppa kriget. Protestanter och katoliker möts på slagfältet för att avgöra vilka som är mest kristna. Så mycket krig och våld för att få plats i himlen. Vad är det för fel med livet här nere på jorden? Här finns ju många möjligheter som helst, bara man använder sin fantasi. Just det. Det är det en som gör också för så där 500 år sedan. Han vill ut och se sig om, upptäcka nya länder och vinna ära och rikedom. De far till Indien. Men Indien är redan upptäckt. Av indierna. Indierna lär européerna hur man uppför sig hövligt. Det har de god nytta av i Fjärran Östern senare. Men i Amerika går det bättre. Indianerna har aldrig förutsett en häst. De tror att en man som rider på en sån är en gud som alltså bör behandlas hövligt. Européerna däremot uppför sig inte hövligt. De stjäl indianernas guld. Men skaffar de å andra sidan en plats i den kristna himlen genom att döpa dem innan de slår ihjäl dem.
Indianerna som överlever tar en grym hämnd. De skänker européerna en ny livsfarlig vana att röka tobak. Så styr de skutan hemåt igen, tungt lastad med guld. Och med... och med tobak. I Europa blir modernt bland vanligt folk att röka tobak. Kungarna bryr sig inte om sånt. De nöjer sig med guldet. Återigen blir de storhetsgalna, kallar sig enväldiga och vill bli behandlade som gudar. Den största äran för den finaste hovmannen i hela Frankrike är att få tömma kungens nattpotta. Det blir för mycket för några av kungens undersåtar. De lämnar Europa och far till de nyupptäckta länderna i Amerika för att få leva i fred. Där får de arbeta hårt för att överleva. Det är sånt som ger muskler och ökad självkänsla. Nybyggarna nekar nu att betala skatt till Europa. Nu vill nybyggarna bestämma själva. De kallar sitt land USA, Amerikas förenta stater. I USA ska alla vara jämlika och fria. Därför inför de demokrati. Alla ska vara med och bestämma. Alla. Utom slavarna. Men eftersom slavarna har svart skinn ser man lätt vilka som är jämlika och fria. Och vilka som är slavar i den nya demokratin. Annars börjar det bli omodernt, det där med att hålla folk som slavar. Drömmen om frihet sprider sig. Människans outtömliga fantasi har nämligen uppfunnit en mekanisk slav. Ångmaskinen. Den kan driva fabriker fyllda av andra maskiner. Den kan göra saker i expressfart. Och ångmaskiner kan transportera sakerna runt om i världen. Så att de kan säljas. Så att någon tjänar pengar på det. Alla är fria och tjänar mycket pengar. Det gäller bara att vara duktig på det. Många fattiga bönder lockas av drömmen om rikedom. De far till stan och får arbete i fabriken. Men rika är det bara några som blir. Kungar och kejsare får finna sig i att de nyrika inför demokrati i många länder. Men kvinnor och fattiga arbetare har ingenting värt att säga. Det är endast de rika männen som har rösträtt. Men en kejsare, Wilhelm av Tyskland, vill icke höra talas om någon demokrati. Men den nya tekniken kommer nu väl till pass. Han inviterar de andra länderna till och kommer vara med i det första världskriget. Det är sådant som sätter igång många människors fantasi. Många nya vapen hittas på. Och det ges många goda tillfällen att pröva dem. Kejsar Wilhelm förlorar kriget och tvingas lämna sitt land.
Så blir även Tyskland en demokrati. Nu får också kvinnor och fattigt folk rösträtt. I Tyskland röstar de på en prydlig man. Adolf Hitler. Han vill ha revansch för det förlorade kriget. Och startar det andra världskriget. Ännu flera fantastiska vapen hittas på. Men Hitler hänger inte med. Amerikanerna uppfinner det ohyggligaste vapnet hittills. Atombomben. Och så är kriget slut för den här gången. Huva! Hela tiden krig och våld. Sker det aldrig någonting gott? Jo, nu sker någonting som jag tycker är så fantastiskt. Ett nytt litet barn föds. Är han inte söt? Det är faktiskt jag själv. Och i den värld som jag växer upp i infrias äntligen den urgamla drömmen. Att skaffa människan en plats i himlen. År 1969 erövras månen. Det finns då inte mycket att hämta på månen. Men det är en fantastisk utsikt därifrån. Gubben på månen kan ta en enastående bild av den mest vidunderliga planeten i hela världen. Miljoner människor har levt och dött här. Och åter miljoner är i full gång med att leva livet just nu. Några är rika, många är fattiga. Några kan själva bestämma över sina liv, medan andra får finna sig i att vara förtryckta. Några genomgår bantningskurer, medan andra svälter. Fred och rättvisa blir det knappast så länge människan lever här. Men å andra sidan, om nu alla människor valde mig till kung, så kunde jag ju bestämma att krig och nöd och elände skulle vara förbjudet. Och att alla människor skulle leva lyckliga alla sina dagar. Och att jag skulle se den här textade filmen varje söndag. Sluta upp med att låta hundarna bajsa på trottoarerna. Och alla rasister skulle hålla käften, säkert de rödhåriga. Och privatbilar hålla sig på vänstra sidan av vägen. Och alla ska vara lyckliga minst två tredjedelar av tiden. Och då ska ringa till någon mor var dag. Då ska vara förbjudet att ha peruk i blåsväder. Inga ska få barn som de själva prövat på att vara barn. Och valarna ska få simma fritt i regnskogarna. Och alla växthus ska bort från jordens yta. Alla ska se tack på maten. Och allt ska ha sin tid.